Oh ja, PVP. Oh! Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tror faktiskt inte det. Men som sagt, det är PVP så man kan egentligen förvänta sig lite allt möjligt. Men det kan det definitivt vara. Ja, det måste det vara. Jo, precis, det där. Two-pack, a wolf-pack, a two-pack, och det är en ängel i mitt hörn. För att inte snacka om vargens six-pack som du tidigare såg på streamen. Oj, oj, oj. Jag vet inte varför inte Diu scoutade sin close by ground. Kanske han kanske tror att det är... Nej, det finns inte längre. Chattar Nej, är ju kanske chattar är... liksom. Precis, det kanske är Lotel-varianten där man kan spana lite här och där. Ja, man kan ju spåna i mitten. Men det här kan bli en bra FFA-karta. Tänk att få börja nere i natural liksom. Hur bra som helst. Det var bra. Ja, precis. Kan göra lite vad man vill. Mycket trevligt. Tror ni vi får se någon liten Fallgate-historia här, eller tror vi får se ett lite längre Det game? tror jag definitivt. Men som sagt, det är svårt att säga så här tidigt. För så här tidigt så... Ja, vem Vargen har vet? spart sjukt mycket chronoboost, så att den där Fallgaten kanske kan komma ändå. Den är totalt maxad och nu kommer den nog. Eller har han bara glömt den? Nej, han ska... Precis. Ja, han vill bli av med scouten där. Det kanske är Gör kanske viktigt. en tre Stargate upp, eller tre Stalkers upp. Det kan man också göra. Och då borde Ja, han som ha flytt sagt... till Gate lite snabbare här, tycker jag. Vi har inte sett någon mer gas från dem, så... Det ser inte ut än så länge som de tänker täcka upp till något... Ja, precis. Ja, nej. Det... Jävla dumt. Sådär, nu är jag tillbaks. Hur länge inte hörts på streamen, Tore? Ungefär 2 minuter. Jag hoppas ni har hört oss andra. Ja, då. Ja. Det har de. Ja, det hoppas man på. Då är det ingen fara. Och där kommer den. Ja, nu är det full rulle här. Stalker, stalker, stalker. Men vi har faktiskt Interdiu har kvar en liten probe inne i Varys bas, vilket är sjukt värt. Se om man hittar den. Ja, nu blir Nej, det det en ser ut scout. som man hittar den direkt. Lite synd. Ja. Kunde ha blivit något riktigt kul, men ja. Det är en riktigt generig karta där. Jag gillar det. Alltså, Mycket. man vet inte riktigt vad som händer. Vi har gas igen nu från Interdiu som inte riktigt ser ut att gå på den här fårgaten. Och vargen tar också gasen, så då kanske vi slipper det här. Lite robo-grej på gång nu. Ja, härligt. Det var precis vad jag förutspådde där. Verkligen exakt Du... lika timing på Vi har robosen. two gate robo mot three gate robo. Ja. Det är Enda det som är lilla skillnaden. spännande. Se vilken som är mest effektiv. Som sagt, Varg har ju ganska mycket pengar uppsparat, så frågan är vad kommer han lägga dem på? Kommer han ta ett expansion eller kommer han försöka få ut mer trupp? Jag vet faktiskt inte. Jag gillar att han scoutar med sina stalkers väldigt aktivt på kartan och letar efter proxies. Och vad han kommer göra med de pengarna. Han lägger en tredje gate. Så det kommer att vara three gate mot three gate. Ja. Då har ju inte det en liten fördel som har kunnat pumpa mer enheter. Vi har i alla fall haft chansen till även om man inte har gjort det. Men han har en fjärde Frågan gate om han med. går Immortal på en gång eller om han går Observer först. Vargen kör Observer och Men det gör Inter också här. Four-gate robo mot tre-gate robo har vi istället. Så det är fortfarande en gate mer för Interdio. Jag vet inte riktigt om jag gillar det, för det är väldigt svårt att supporta. Ja, på en bas, ja. Oh, han tappar sin stalker där ser det ut som. Nej, han kom undan. Viktigt att hålla alla enheter vid liv nu, när det blir ett slag här ganska snart skulle jag säga. Ja. Interdio vänder hem igen. De skapade varsin observer, men ingen har scoutat med dem. Ja. Lite tveksamt Nej, val. ingen håller tonen heller, utan varje promenerar bara raka vägen hem igen. Yes, nu ser vi Inters observer på väg ut i alla fall. Han tar expansion. Oh, giftigt. Jag måste nästan bara fråga. Såg vi inte honom göra något liknande förra gången vi kastade honom?
Den gick efter en 3-gate robot och sen så typ så gjorde han ändå ingenting mer än utan expandade bakom det. Mm, han spelar väldigt safe. Det är faktiskt sant som du säger. Man brukar ju kanske vilja pusha där eller göra någonting, men nu scoutar han och såg, okej. Vargen här har ingen expo. Den han behöver ställa in sig då på är att försvara. Det är helt sant. Och det gör man ju bra med sina emotlås där, så att det är helt rätt tänkt. Så det är en robotics bay också från Varg. Mm. Så det kan vara en variant här. Blir det one en bas kolosser? Ja, det går ju. Och en warp prism i produktionskön. Så han har mycket buss på. Dubbel immortal drop kanske. Mm. Smaskigt, ja, kanske dubbel warp prism. Vem vet? Vi ser att Inter har faktiskt inte sett. Han har inte sett att det finns en robot ute på kartan ännu, vilket är lite läskigt när kolosserna är snart på gång här. Ja, och Varje har inte sett expansionen. Så de har inte scoutat så väl någon av dem. Nej. Nej. Alltså om inte Dio bara fortsätter att... Prism speed där. Det var därför han gick den. Nu blir det immortal droppen här. Ja. Stilpoäng. Väldigt det är bra. Faktiskt jäkligt snygg variant på det hela. Och det, som är, ja. Det här kan nog löna sig rejält. Alltså det är ju jättetacksamt att den andra personen har gått en lite snabbare expo när man ska doppa och hålla på och trixa. Ja. Får se hur många probes han hinner plocka innan armén hinner upp. Jag tror att det kan vara en hel del faktiskt. Ja, du... Det här kan vara faktiskt riktigt farligt. Ja, ser bra ut där. Båda två där, alltså. Och de skjuter ganska snabbt, de här äklarna. Oh, 3-4 fick han i alla fall. Jag kan ta en pylon här. En pylon. Gör lite skada. Fick en till där. Nu flyger han hem igen. Ja, det är kyligt. Absolut, så där man ska göra. Skulle gärna dock säga att han gjorde lite mer skada då, för nu ligger han ju onekligen efter en dåla på ekon. Och frågan är då, var hans War Prism Speed verkligen värt det då? No. Nej! Han följer upp det med kolla dock, så han kanske kommer vara fortfarande aktiv med de här droppen, man får se. Men ja, det är en variant, man sätter lite skräck i motståndaren då, att okej, nu har jag dropp och speed på den du. Så nu får du nog stå lite mellan båda dina baser, men... Ja, det är helt sjukt snabb! Ja, droppar på den naturliga här också, finns det ingen försvarare, så kommer man hinna ta några probes igen. En, två, tre... Ja, tre stycken där. Och en pylon ser ut som man tar också. Ja, helt okej. Åka lite här. Oj. Det är ruggigt snabb dock. Kolla, den bara svischar bort. Det famlande snabbaste som finns. Det är som en speedling. Det som är lite läskigt dock att han inte har expat bakom det här. Det tycker jag är lite oroväckande. Han har ändå mineralet i det. Jo, och nu kommer den också. Ja, det är ofta sådär när man är... Lite sen. När man har lite mikroenheter ute, man kanske ska höra med dem uttas eller någonting. Och så när man väl är klar med det och tänker, haha, nu är det ekonomisk skada, så har man glömt att expa själv. Ja, så har man ingen ekonomi själv heller nu. Det är sånt händer. Inte. Oh, nej, nu ska du inte åka in där, nej. Stanna, oh, ja, okay. Nej. Upp igen. Ja, upp till mig där. Det var lite onödigt faktiskt. Ja, men nej. Håller sig lite aktiv här. Men 10 workers kill ändå. Det är trevligt. Ja, helt okej. Okay. Där finns en kanon, ja. Men en stor bana som kan flyga runt. Hatchery. Ja. Vi har ju faktiskt kolosstecken här nu och han har ju två kollar ute, men vi har ingen range på den än så länge. Nej. Det är dumt. Nej, jag tror han försöker få råd med rangen nu, men ja. Tittar vi på work accounten så är de ganska lika också. Bara han får upp sin expansion här så kommer ekonomin kicka igång igen. Mm. Gillar vi. Jag vill gaserna han behöver framförallt, skulle jag säga, så han kan bygga en till robo och verkligen gå double robo all the way. Ja, han har tagit en gas också, så han är redo att börja plocka gas från åtminstone en av dem direkt. Där kommer också rangen, som sagt. Och ja, jag skulle nog vilja, jag vet faktiskt inte vem jag ska kalla det fördel för som sagt, nu har ju Varg upp sin bas och de ligger faktiskt riktigt lika varandra i supply. Och dessutom så har, ja, hans immortal drops faktiskt gjort ganska bra skada, så... Ja. Och nu 7 gates går Interdio upp i, plus en robotics bay, så snart kommer han ha egna Colossus. Ja, och Varg svar med 5 gate då. Ja. Det som är nog bra med den här War Prism-grejen är att han har ju lyckats hålla Inter i basen och fått då ledningen på kolosserna där, vilket är väldigt viktigt. Ja. Men frågan är om han verkligen ska pusha nu. Ja, men 3 Colossus gör en jäkla skada, så ja. Han kommer komma fram ungefär mot när två styckna... är klar också. Så, jag tycker om det. Och 2 stycken i Immortals också, så han kan definitivt göra skada. Men nu kommer frågan är, oh nej, Warp Prism där. Vad synd.
Den hade jag gärna sett i mailen där. Stått och warpat in grejer. Ja. Eller bara skräms lite med. Man vill warpa in några cellots på huvudbasen där. Ja. Då får vi se vad kolossusarna kan göra här. Ajajaj, han fastnar lite med sina egna cellots bakom där. Ja, bra, han rör tillbaka dem också. Ja. Och nu är det upp helt klart för Levarg, men Ingjohan har en proxyplån där också. Så han kan warpa in enheter. Och jag tror att han kan ta det här. Nu är det jobbigt. Ja, det ser riktigt farligt ut för... Och kolossusarna har full hälsa på bara. Så Interdio har inte mycket att hämta här. Interdio som såg så långt förut väldigt länge. Ja, han lyckades ju totalt med Warp Prism där. Han höll honom i basen. Hade inte anfallit tidigare och inte varit tvungen att stanna, så hade han ju lätt kunnat ta bort det här. Absolut. Och en force field är ju lite onödigt mot massiva Colossus. Ja. Han tar inte sönder det också, så det är chill. Jag vet inte riktigt vad man ska säga om det här. Alltså, han gick väldigt, verkligen säkert här och... Ja, alltså jag tror faktiskt att inte du skulle ha gått på en push där tidigare. Då hade han kunnat ta det här, men istället så gick han på det här lite för passivt och... Ja. Vargen är het helt enkelt. Det är inte mycket mer man kan säga. Nej, precis. Han är het. På alla sätt. Ja, han är fin primadonna. Bushakalaka. Det var bra spelat av Vargen. Jo då. Får vi se vad Inter väljer för kortar? Gillar det med Immortal Drop. Jag gillar Drop överhuvudtaget, alltså det ska vara Drop. Annars får det vara. Annars får det vara. Annars vill jag inte vara med. Försöker kan ni som även tittar, antar att det är väldigt många Living on the Ladder fans där ute med. Om du inte är det så gå in och gilla oss på Living on the Ladder på Facebook. Ja, och var gärna med i turneringen som är den 28. Självklart ska det vara det. Det är ju först till kvarna. Jag ska kolla lite hur det går. Hur ser det ut för den? Gör lite smygreklam här medan vi kollar, inväntar nästa match i Södertälje Open. Det kan faktiskt bli väldigt intressant här. Och Interdio skriver på spanska är... Ora, det betyder väl timmar har jag för mig. Mm, klockan 11 skriver han där. Ja, klockan 11. Och någonting om ett spel för homosexuella. Intressant. Ska kolla på det sen. Ja, du hade ju någon video på det där. Ja, precis. Det är nog tändning sist eller vad heter. Men oj, nu har de flyttat kameran här utan att jag har tänkt på det. Ja, så nu får vi se en annan stilig pojke här som har en varg på tröjan. Det kan nog vara inte där. Men är det en varg som har någon liten grej i baken? Är det fuck Wolfpack? Nej, det är ett sikte i ansiktet. Jaha, det är fuck Wolfpack det där då kanske. Ja, de har ju samma tröja, hon och han. Jaså. Hon och han. Han i hand i hand. Båda. Okej, vi får alltså välja map här verkar det som. Så de ligger med vargar bägge två, spännande. Mm-hmm. Hon har vargar i sitt hår. Ja, hon har vargen i sitt hörn. Eget wolfpack is insane. Som om alla ilande. Vad står det? 1-1 va? Eller står det 1-0 bara? 1-0 står det. Ja, men då har vi väl upp det sista på den här kartan, så att säga. Dra upp den. Sista? Det är sista matchen. Klådan. Det är första av andra av tredje. Tar vi och sparkar igång den här helt fäkt? Yes, det tycker jag. Åh, kanske jag kan få hoppa in där lite. Nu har jag tagit en paus. Det är så skönt. Ja, jag ska faktiskt ta en paus nu, så... De gör det. Ja. Vem är det som kastar den här då? Jag är Killan. Killan solkastar. Med på franska. Les bouquets. Les bouquets avec moi ce soir. Oh my god, proxygate, fromage. Fromage, proxygate. Les suede, du bois. Les suede, fromage. Espanja, du på. Rakt upp i. Toa. Toa. Wolfpacko. Wolfi wolf, wolibush. Fromage. Wolfpacko. Je m'appelle fromage. Bonjour, Michel. Bonjour, madame. Bonjour, fromage.
C'est clair. C'est clair. Magnifique. Magnifique. Crème bonbon. Crème fromage. Bon oui. La tomate. Lactose intolerant. Vad fan tar det? Ja, nu är alltså dags för varje intervju. Match 2. Crème bonjour. Och varje leder 1-0. Lite chocking efter matchbilden. Ja. Man kan säga att det är lite le cochon och le on. Le on et le deux. Le cochon. Le cheval. Okej, okay, och där är matchen igång. Le cheval valet.